Vid första anblicken så ser den här ekvationen helt omöjlig ut att lösa. Det kan jag hålla med om. Men hemligheten bakom lösningen här, det ligger i siffran 8. Därför att siffran 8 kan jag skriva om som 2 upphöjt till 3. Och gör jag det så får jag 2 upphöjt till roten ur x är detsamma som 2 upphöjt till 3. Och har jag då en potens på vänstersidan och en annan potens på högersidan och så sen har jag likhetstecken här. Om baserna är lika stora då måste exponenterna vara lika stora. Så det betyder att roten ur x måste vara detsamma som 3. Och om roten ur x är 3 då måste x vara detsamma som 3 gånger 3, det vill säga 9. Så svar här på den här ekvationen det är att x är lika med nio. Sådär.